Alla har kanske inte tagit i bruk underskriften eller ändrat den så att den motsvarar det nya grafiska utseendet. Och för att göra detta så ska du först söka upp ett mail där underskriften används. Vi ska inte börja med att kopiera, utan vi ska allra först spara dessa bilder. Vi har en bild för vågorna och en bild för logotypen här. Om vi kopierar bilderna direkt här så kommer det inte att fungera då vi skickar mail i vår tur. Så därför högerklickar jag och väljer spara. Och samma sak med nedre bilden. Högerklicka och spara. Därefter väljer jag hela texten, högerklickar och kopierar. Jag går till kugghjulet. Jag går till dina appinställningar och väljer e-post. Och under layout hittar jag e-postsignatur. Jag tar bort det gamla och klistrar in det nya. Men först raderar jag bilderna som kom med och hämtar de sparade bilderna på nytt. Först image 001 och sedan image 002. Och sparar. Det skapar ett nytt meddelande, så då kommer bilderna och signaturen som helhet att se ut precis som den ska.